Vad sa du, Niklas? Jag säger att jag måste värma upp min röst. Annars kan jag inte skrika. Ja. La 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 la. Noob. Yeah. För att klämma sådana de där. Och nej, det ringer! Jag sa ju det! Action. Är det där det? Ja. Ja, why not? Gud i skägget. Vad smakar rapsolja? Smakar rapsolja? Olja, Niklas. Det blir jätte educational. Jättefin. Men den ska det se ut så här. Den är lite hård. Ja, du knådar lite väl mycket men. Yes, det är den flög alltså ut. Så, nu jäser vi degen. Nja! 1, 2. Hacka köttet! Ja. Kör! Hacka då för fan! Hacka! And it's gone! Aj! Aj! Tom! Med bordet! Ja, det är bara att tejpa ihop det. Om jag var viking så skulle jag ha en sån. Men har du sett den här... Oh, first person yxa. Alltså det... Alltså, vad igen med den där då? Nu får du inte sanna dem mer, för vi har inget mer CDT. Alltså, någon måste gå till bolaget och Claes Olsson. Beamer. Ja. Tyst du. Rickar du? Ja. Spelar in? Ja. Då kör jag. Ja. Skalla. Oh, det kommer bli så gott. Det kommer bli så gott. Nej. Vi ska inte ha någon skynke. Det kommer inte att fara någonstans och vänta någon käken. Aj, vi kunde ju ha lagt den så att öppningen inte var utåt till att börja med. Sätt om. Nu kör jag. Niklas. Last week. Hur många Swedish Mealtime medlemmar tar det för att öppna ett paket med mozzarellaost? Var det 2? Fan vad fin. Ja, vem tror du kavlar ut den? Ja, ja. Nu kör vi. Bacon och salami! Ja. Gör om det där, jag filmar ner på pizzan. Gör om det där? Men vad då? Green shit for pussies. It's a damn shame. Det hade ju varit roligt om den låter plåten svana så pass mycket att du kan ta den med handen. Ja. Eller så gör jag det, va? Ja. Nej.
stillnad. Rolling. Camera 1. Camera 2. Okej. Okay. Sound speed. Tyst nu. Lägg han bara på. Vad fan? Men där. Tyck om din nya yxa då. Det är så samma grej som då du hade varit keps. Skärp er nu! Du skärp dig! Du skärp dig! Jag skärp mig! Dinner is served, bitches! Okej, en till! Dinner is served, bitches! Ja, och så... PIZZA! Nu blir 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 pizza!